Vi vet att arbete, utbildning och meningsfull sysselsättning främjar hälsan. Tillsammans med individen, arbetsgivare, andra myndigheter och organisationer ska vi se till att personens kunskap och förmåga tas tillvara och att hon eller han får en möjlighet att utvecklas genom arbete eller utbildning. För personer med ohälsa eller funktionsnedsättning är det viktigt att vi tidigt identifierar behoven för att vi ska kunna erbjuda rätt stöd och insatser. Genom att jobba tillsammans hittar vi nya vägar och får mer resurser. Hälsa är en mänsklig rättighet. Den som har lämnat sitt land riskerar ofta sämre hälsa på grund av sociala nätverk som har splittrats, den stress man upplever i migrantsituationen och språkförbistring. Därför är det viktigt att vi kommunicerar om hälsofrågor på ett enkelt sätt som verkligen når fram till den nyanlända. Migrationsverkets uppdrag är att på ett enkelt och lättfattligt sätt ge information om hälso- och sjukvård. Men det krävs att vi alla samverkar. Och för att en god samverkan ska komma till stånd är det viktigt att vi har respekt och förståelse för varandras uppdrag. Ja, det är ju så att många flyktingar har ju sämre hälsa än den övriga befolkningen i Sverige. Och genom att förbättra deras möjlighet till delaktighet och inflytande i samhället samtidigt som man påverkar viktiga kringfaktorer som arbete, bostad och socialt stöd, så kan vi främja hälsa. Hälsa är en förutsättning för att man får delaktighet och för att få arbete och för att etablera sig i det svenska samhället. Under mina år som kommunikatör har jag fått många exempel på vad målgruppens anpassad information kan bidra i människors liv och hur det påverkar deras hälsa så att de så snabbt som möjligt kommer in till arbete och kommer in till det svenska samhället och få möjlighet att starta och börja ett bra liv. Genom Partnerskap Skåne och i samarbete med forskning har vi hela tiden utvecklat nya metoder för att, som utgår från människors behov för att hjälpa och stödja dem att komma in i det svenska samhället. Och det är ju en spännande utveckling. En relativt stor andel av de nyanlända lider av posttraumatiskt stresssyndrom som ger stora koncentrationssvårigheter. Och det påverkar såklart SFI-studierna. Det är svårt att lära om man inte kan koncentrera sig mer än några minuter åt gången. Eller om man inte kommer ihåg det man lärde sig igår. Men om man samverkar mellan skola, vård och arbetsförmedling så att man ger anpassat stöd i studierna parallellt med behandling och arbetspraktik, då ökar chanserna inte bara att lära sig språket utan att komma närmare ett arbete enormt mycket. Att träffa människor utifrån gemensamma intressen stärker språkinlärningen och bygger upp sociala nätverk. Och en sådan gemenskap är hälsofrämjande. I Partnerskap Skåne är idéburen sektor med och arbetar för att nyanlända ska få tillgång till den gemenskapen. Och för många individer så är en lokal förening och de människor man lär känna där den viktigaste pusselbiten för en god etablering och en bättre hälsa. Forskning säger att nyanlända flyktingar mår sämre efter 3 år i Sverige än vad de gjorde när de kom hit. Det är utgångspunkten för projektet Milsa 3. Här försöker vi få igång förebyggande fysisk aktivitet inom den här gruppen. Vi försöker också göra det inom de befintliga strukturerna, vilket gör att vi för närvarande har mycket samarbete med samhälls- och hälsokommunikatörerna. Vi har också en spännande referensgrupp som rör alla parterna som är involverade. Kunskap om den egna kroppen och vilka rättigheter och skyldigheter man har är en viktigare förutsättning för delaktiga och hälsa. Mina metoder utgår ifrån individens behov och kunskap och det kan handla om bild, film, allt på mottagarens eget språk. Genom projektet Mitt val, min hälsa kan jag ge fördjupt för information på grupp- och individnivå. Jag vet mitt jobb stärker individen att våga och prata och det kan leda till bättre tillgång till hälsa och sjukvård. Förutsättningar för en god hälsa är en rättighet som alla människor har. Genom Partnerskap Skåne så blir det möjligt att tänka utanför de traditionella ramarna för vad hälso- och sjukvård är. Och det är det som har varit väldigt inspirerande för mig som kommer direkt från teorin på universitetet. Att se hur man konkret arbetar för att uppmärksamma de hinder som finns för nya skåningars rätt till hälsa, att de ska få den tillgodosett.
och sen arbetar man för att riva dem. I mitt arbete inom Region Skåne som ansvarig för de regler som gäller för personer från andra länder och deras tillgång till hälso- och sjukvård har jag upptäckt att olika myndigheter och organisationer egentligen är överens om vad som krävs för att främja god hälsa. Men vi saknar oftast gemensamma rutiner och kunskap om beslut och uppdrag utanför vår egen sektor som påverkar vårt arbete. När landsting och arbetsförmedling tillsammans går igenom hur våra processer ser ut så upptäcker vi hur vi kan göra både tillsammans och var och en själv. Vi skapar också förståelse för varandras olika uppdrag. Det är en spännande process som vi är mitt inne i och där vi ser att det finns mycket stöd att hämta från våra samarbetspartners.